Så när vi är inne på Dollar Store, mitt hår ser för jävligt ut, ursäkta det. Och jag köpte såna här, som vi ska ha sen på Digiloo, såna här plaskor att sätta på skorna. Så är det. Men... Skärpning fan. Så är det. Men kul ska vi ha det. Men nu är vi i alla fall inne på affären igen och ska handla fika och dricka till Digiloo. Det känns som att jag bara vloggar när vi är och handlar typ, men det är typ vad vi gör. Vi handlar och äter. Vi sover och äter typ. Jag sitter där och redigerar nu på bloggen igår. Jag var klar med det, men jag måste göra lite finjusteringar. Och då tänkte jag att jag kan fixa till den lite bättre. Och jag svär så jävla mycket i den videon. Förlåt för att jag svår nu. Jag ska försöka bli bättre på det här, för att om ni kollar här. Jag ska göra typ så att det räknar många svär. Ni ser de här gröna markeringarna här uppe? Ja, det är så många gånger jag svär. Hittills, jag är inte ens klar med hela videon. Det är sjukt det. Jag ska försöka inte svära så mycket. Så nu ska jag försöka göra klart det. För klockan är 17.02. Och vi ska åka 17.45. Så att jag måste skynda på lite nu. Jag måste bara visa här. Sixten photoshoppade här häromdagen lite. Eller ja, en rolig photoshop. Så här är jag då. Det kunde vara kul att se, men nu ska jag göra klart det här så vi hinner. Så, nu är vi på plats. Så, funderar på om jag inte ska ta med kameran in, men jag tar nog med den i väskan så får vi se. Annars så tar jag mobilen, så jag kan jag väska med mig i alla fall. Så är det. Jag hann fan inte lägga upp vloggen, som vilket var synd, men jag får göra när jag kommer hem. Så får ni den i nattstället. Jag är lite dum. Kom på att ni redan har sett videon när jag lägger upp den här videon. Så det är onödigt, men så är det faktiskt. Jag tror det här blir en nice kväll. Kommentera vad ni tyckte om förra videon. När ni ser den här videon. Det är fan konstigt att prata så. När man inte vet. När vi är uppe och så. Det är fan konstigt att prata in i framtiden. Men så är det man får göra ibland. Vi är lite tidiga, men vi är inne. Nu och det är fan folk överallt. Så är det. Och vi har ju parkettplats. Vi ska inte sitta i gräset. Det gjorde vi ju när vi var här. Vi var i Motala för år sedan. Titta inte på den vloggen där det satt. Det är bara cringe för mig nu för tiden. Men i alla fall. Så vi är inne nu. Jag bär en tung jävla väska. Får vi se. Så, du får nog sitta Maja längst upp. Vad sa du? Nu sitter vi här. Ja, vänta. Och nu vet inte hur länge vi ska vänta. Vi får ju vänta ett bra tag, för det är ju... Vad är klockan? En halvtimme kvar. En halvtimme kvar. Så. Så nu sitter vi här. Hej. Pauser. Jag vet inte om ni hör mig, men det börjar typ alldeles strax. Vi skulle försöka ta bild med John Lundvik, men vi var typ sist i kön, så han gick precis när vi kom fram till. Så att, så är det. Men jag gör väl lite mer schyssta b-rolls under kobben, så får ni hänga med. Där, vänta. Fuck. Jag går med två händer här nu. Jag hade inte riktat upp, vänta. Så. Jo, nu har jag lampa här. Jag har två händer här. Jag behövde ljus, men
Vi är på väg till bilen. Det är säkert dyngskakigt. Jävligt mycket folk överallt. Och det var så... Nu svär jag här igen. Direkt svär jag. Men nu ska vi försöka nattbada, tror jag. Hoppas jag ser något under vattnet om jag tar med mig. Sen kameran kanske vet inte. Tror inte det. Så. Och... Det är folk överallt. Och det var jädrigt nice det här. Nu ska jag försöka inte svära och Milan stör här. Ja, men nu ska jag lägga ner det här, för det kommer springa in någon snart. Hej då. Nu är på väg till bilen. Det är folk överallt fortfarande. Ni ser typ av mig som ett vitt spöke. Vänta. Så. Men nu har jag riggat upp. Just så jag slipper ha två händer. Och vi försöker hitta bilen i det här jävla mörkret också. Och nu svär jag hela tiden. Förlåt, men jag ska försöka bli bättre på det. Om jag inte sa det så svärde jag 50 gånger i förra videon. Ja, jag gjorde... Ni som sett videon såg att jag gjorde en räkningsgrej uppe i hörnet. Så att, för att vara kul grej. Så är det. Så nu ska vi väl hem. Vi ska nattbada, som jag inte sagt det. Sen ska jag lägga upp videon. Som ni redan har sett. Och sen ska jag väl sova. Nu ska jag försöka hitta bilen här. Sista gången så hittade jag faktiskt. Det är bilar överallt. Och jag har bott på det hotellet och gått samma väg. Och så. Så vi inte blir påkörda, vi försöker hitta bilen. Vi har den väl längst bort förstås. Ja, det är där borta. Jag ska sätta på min gorillapott för det blir lite mer stabil. Nu är vi på väg hem, sitter i bilen. Nu ska vi tydligen hem och hämta bakkläder. Åka båda, vi får se hur det här blir. Men... Det blir nog nice. Får se. Fan vad pissnödig jag är. Jag har inte pissat, nu svär jag igen. Men jag är pissnödig för jag har inte pissat sen... Nu får du hämta bil igen. Men jag är faktiskt väldigt trött. Det glo var jättebra. Och vi, det blev inget nattopp för det var lite, det var sent och mörkt och vi var hungriga och så vi har käkat. Ja, så nu ska jag faktiskt gå och lägga mig. För jag är väldigt väldigt trött, så jag ska kolla på YouTube. Och först ska jag lägga upp den här tältningsvideon och sen ska jag faktiskt sova, så får jag redigera den här imorgon. Så ni får ha det så bra. Hoppas ni tyckte det var kul nu de här två vloggarna. Kommer att blogga nu mer under hösten. Och göra andra videos om jag hinner och orkar. Jag ska försöka. Så det blir roligt, så får du ha det så bra. Hej då.